Ladda. Ladda, pass på spräng. Ladda, pass på spräng. Klart. Fältet, avstånd 200 meter. Pansar, pansar. Klart kommer. Klart bakåt. Ladda, pass på spräng. Gick bra. Klart kommer. Klart bakåt. Titta. Klart. Klart bakåt. Ladda rök. Ladda rök. Klart. Klart bakåt. Patroner. Snyggt jobbat. Patroner. Men jag missade alla skottet. Patroner. Ja, det är gott och fint.